Hey Neo, ma come sei io dei diavolo cei, ha? Che tu fette Neo di rima, popeo, leo, teo, o Neo di lette, rendo i sfinghe, links, o sfinghe, link. O di lei di scena, rendo di una visma, Windows Movie Maker, o di una video su The Fix, o di un giorno di serie, di intro, o di outro, o di un real for real, di rima, di instance, o di sua diavola instance, ha? Scoia, di diavola idiot, o di una video su che tu berling a due, brame, due. Ora si teri di trumo, e te di su cla, ha? E delle ganska brame, non mi asca rosta, dei sa her, nu cori di la diavola blow, a fori di caron Star Wars, Level inte femmo alla vera du här man remmen hem. För du är ju typ som sagt du bara femmo milo smartare än dig och fan mår bättre på film än dig. Du har inte slutat prenumeranter och du köpte på att alla ska följa på IG. Men Neo, du kan lika bra slut med IT. Inga gillar dig din lilla jävla tjej. Och jag måste säga, den där rappen suger rå. Har du ens sett filmen 8 Mile? Nej, jag glömde, jag är ju född 1 maj. Och Neo, du kan bara sluta för du suger. Och alla vet att du inte har gjort musiken själv, men på riktigt. Varför är du så dålig på rim? Kanske det bara går i fyran i jävla myra, lilla fyra. Du kan väl inte se slutet din dumma plättre? Ha! Du ser ut som en jet, fortsätt inte snälla please. Du är en spis, du luktar fis naturligtvis. Så beter du dig som en gris lyckligtvis. Så sluta rappen snart såklart. Men det är ändå ganska oklart, för man vet ju aldrig med dig. För din display på telefonen är helt crackad. Det enda du lyssnar på är rapgod. Om jag ska vara helt ärlig så är du ganska besvärlig och förfärlig. Neo din jävla tönt, och du raderar Snapchat för du inte fattar vad man skulle göra. Ja ni hör, ha tack gode gud att det är slut nu. Ja, nu kan du bara njuta i en knut. Tack för mig, det var allt jag gör. Aldrig en rap låt igen, förstår ni mig nu? Hej då, tack gode gud, tjo hej hej!